När hon var i 20-årsåldern så började hennes ögon att ändra form och läpparna försvann och kinderna sjönk in och näsan blev till slut bara skinn och ben. Men det dröjde flera år innan läkarna förstod vad hon hade drabbats av. Det var en ovanlig och allvarlig sjukdom som heter systemisk skleros. En sjukdom som angriper huden men också påverkar lungor och hjärta och leder. Idag är Marie 39 år gammal och har med mycket vilja, envishet och med hjälp av massiv sjukvård får man väl ändå säga, byggt upp ett liv med kärlek och en karriär som designer. Välkommen hit. Tack. Kändes det som en rättvis beskrivning? Ja, förutom att jag är 40. Grattis! Tack. Vad underbart. Mm. Vad härligt. Jo, men den är rättvis. Det är så. Du, vad var det som hände? Berätta om vad det var som hände, hur det började där när du var i 18-årsåldern. Ja, det började med att händerna blev blåvita och jag kände att jag hade ont i kroppen, ont i händerna. Det var väl så det började. Sen under min graviditet så var jag jättesjuk. Jag var sjukskriven. Jag förlorade ett barn. Och sjukdomen tog verkligen tag i kroppen. Mm. Men du visste fortfarande inte vad det var för någonting? Nej. Jag gick på lite utredningar och eller under 6 års tid gick jag på utredningar. Mm. Lite. Ja, precis. Tills vi äntligen, det var min mamma som tittade på tv och såg någon läkare som hon skrev upp namnet på. Och jag fick komma till honom och han frågade direkt, har du alltid sett ut så här? Mm. Nej. Mm. Han såg på mitt ansikte. Han förstod vad det handlade om. Ja, han sa direkt vad det var. Vet du hur många som är drabbade av den här sjukdomen? Den är ganska ovanlig. Den är väldigt ovanlig. Det är mest kvinnor som drabbas i 40-årsåldern, tror jag är vanligast. Du var så ung. Ja, det finns också de som är ännu yngre. Ja. Men vet du vad det beror på? Nej, de vet inte. Nej. Den är väldigt olika för alla. Det ser helt olika ut på mig än på en annan. Så att det är jättesvårt. Jag får spontana sår som inte läker. Som förstör lederna och så vidare. Så att jag har ju stelopererat nästan alla fingrar på min högra hand. Mm. Och det sitter i inre organen på mig. Ja. Jag vet att någon gång när du var i 25-årsåldern så gick du till en läkare som sa att du kommer att få klohänder och karpmun när man är 25 år gammal. Ja, eller jag satt och läste om de beskrivningarna från början också. Jag kommer ihåg att jag bröt ihop totalt när jag läste om allting. Och just också att det är ökad dödlighet med den varianten som jag har. Men jag kände, då var ju Vanessa min dotter, hon var 2 år gammal. Mm. Så det var jättejobbigt. Jag kände att, gud, ska hon bli utan sin mamma? Men med ökad dödlighet, vad är det du har läst om det? Vad vet du om det? Vad vet du om dina möjligheter till ett långt liv? Eftersom det sitter i mina lungor, och det är oftast lungorna som totalt kollapsar till slut. Mm. Jag har 50% i lungkapacitet idag. Mm. Det är oftast det som gör att man inte överlever. Mm. Så vi får väl se. Jag tror att ju bättre man mår, ju bättre blir det. Mm. Jag ska visa bara, vi har bilder från innan sjukdomen bröt ut på dig. När du var en aktiv och hästtjej som tyckte väldigt mycket om att röra på dig. Och sådär. Hur gammal var du här? Då var jag 15. Ja, så det här är 3 år innan det bryter ut det är det. För dig. Ja. Och sen så har vi några bilder. Du har inga bilder på när det har varit som värst för dig. Nej, de har jag slängt. Inte. Här är också en gammal bild. Men vi tittar på hur det var när man i alla fall kan se lite grann av sjukdomen. Här ser man din mun som ju ser annorlunda ut än vad... Där hade vi ändå hållit på och opererat i många år. Men jag kunde inte stänga min mun. Så maten ramlar ur munnen, muntorrhet. Alltså, man får så mycket problem som man inte ens kan föreställa sig. Sociala livet försvinner helt. För dig, det har varit viktigt för dig att också hela tiden försöka se bra ut. Ja. Och då undrar man, varför är det viktigt? Jag menar, i ditt liv så är det ändå sjukdomen är ju allvarlig ändå. Liksom, om man absolut, men som sagt, jag tror att mår du dåligt psykiskt, då mår du dåligt i hela kroppen. Mm. Jag tror att
psykiskt välmående är det verkligen nummer ett. Att må bra. Mm. Att se sig själv i spegeln och hata det man ser. Och se att en sjukdom tar över en helt. Mm. Jag klarade inte av det. Nej. Och jag kände att det går inte. Men sen handlade det mycket om funktion. Mm. Det är inte bara utseendet. Nej. Jag fungerade ju inte. Nej. Nej, men som det du beskriver med muntorrhet och att maten trillade ut för att du inte fick igen munnen. Så sitta på en restaurang och äta och inte kunna stänga munnen och maten ramlar i munnen. Det är inget roligt. Mm. Det gör man inte då. Så många av de här grejerna... det är svårt att förstå när man inte är där. Såklart. Men sen... utseendet, det är ändå det... Det är en del av det. Ja, och jag kan ju säga, hade inte jag fått gjort de här operationerna som jag har gjort så hade jag inte varit där jag är idag. Nej. För jag hade inte vågat fejsa världen. Nej. Och var är du idag? Berätta. Vart är jag idag? Ja, jag är nygift. En nybliven 40-åring. Jag har en underbar dotter. Jag har en underbar bonusson. Vi driver ett familjeföretag. Mm. Valderinska Kultur heter det. Tillverkar exklusiva träningskläder som vi säljer världen över. Och det är anledningen till det är för att ingen någonsin skulle anställa mig. Varför säger du så? Varför skulle ingen någonsin anställa dig? För att jag har en sån komplex sjukdomsbild. Ja. Tröttheten tar över. Just det, för det är också en del av det. Att du har alltså en enorm trötthet. Det är en del av sjukdomen. Jag kan säga att jag lever inte ens hälften av mina dagar som du gör. För jag har inte den energin. Mm. Och ska jag orka med mig än att bara jobba så behöver jag liksom ta det på mitt sätt. Mm. Det finns ingen arbetsgivare som skulle acceptera de promisserna jag kan arbeta på. Nej. Så då startade vi eget. Ja. Men sen var det ju såklart andra faktorer också. Men det här med ditt egna företag och din kärlekshistoria, att du gifter dig och att du träffade kärleken och att du har din dotter. Det är väl också det som gör att du orkar kämpa på? Gud ja. Utan min familj så hade jag inte orkat mer här heller. Får jag fråga en sak som jag själv känner är så jobbig att fråga, för det är otroligt känsligt. Men är du någon gång orolig för att det ska finnas någon genetik i den här sjukdomen så att din dotter ska drabbas? Ja, absolut. Vanessa ska faktiskt börja en liten utredning. Mm. För att vi har sett lite symptom. Mm. Kanske inte just det jag har, men reumatiska sjukdomar är ju så. Mm. Man kan få lite slängar av så mycket. Mm. Och det är oftast... det är också som är problemet. För att som i mitt fall så ser ju inte så många människor att jag är sjuk. De ser inte hur sjuk jag är. Nej. På gott och ont. Mm. Det är jätteskönt i vissa lägen, men i andra lägen så är det fruktansvärt. För att man möts av oförståelse för det man inte klarar av. Mm. Nej, det måste vara så komplext. Att liksom hela tiden vara tvungen att förklara. Ja. Men en sak som du har gjort som jag tror gör skillnad för väldigt många, det är att du har berättat om hur du kämpar liksom, och hur du försöker. Jag fick frågan att ställa upp ett annat tv-program för några år sedan och tackade nej till det rätt många gånger. För jag vill inte blotta mig, jag vill inte berätta om det här för någon. Mm. Det var min hemlighet. Sen tackade jag ja till det och sen har jag känt att det var så skönt för att jag har fått så bra respons som jag aldrig trodde någonsin. Det du gör är viktigt för fler än för dig, kan jag säga. Tack. Stort tack, Marie. Tack själv. För att du kom hit och berättade. Tack.